Och då ska jag börja med att presentera mig. Jag heter Inger Nilsen och jag är dietist på Mora lasarett och jag är också doktorand på Centrum för klinisk forskning i Dalarna och på Institution för kostvetenskap på Uppsala universitet. Jag är också ordförande i DRFs sektion för dietister inom bariatrisk kirurgi. Och mitt tema idag är stark inför bariatrisk kirurgi som handlar om hur vi kan förbättra patienternas hälsotillstånd med hjälp av kost- och nutritionsåtgärder före operationen. Vi ser, nu var jag lite osäker, där var pilen, ja just det. Vår sektion tog fram ett kunskapsunderlag som publicerades 2018 och som handlar om just detta här om att optimera patienter inför bariatrisk kirurgi. Och detta är väldigt viktigt för i Sverige så opereras det runt 5000 patienter varje år med bariatrisk kirurgi. Även om mortalitetsprocenten är låg, den ligger på bara 0,0%, så har man en del postoperativa komplikationer. 7% kom man fram till år 2018 av patienterna fick postoperativa komplikationer efter operationen. Och 3% av dessa var svåra postoperativa komplikationer såsom anastomosläckager och djupa infektioner. Och därför är det viktigt att optimera patienterna och hitta sätt som man kan minska komplikationsrisken efter operationen. Jag kommer att prata om innehållet i kunskapsunderlaget för det mesta. Och det handlar om livsstilsförändringar före operationen. Det handlar om vitamin- och mineralstatus före operationen. Och likaså lågenergidiet strax före operationen som är rutin på de flesta opererande enheter i Sverige idag. Andra faktorer som ingår när det handlar om att optimera patienterna är ju rökstopp, alkoholuppehåll före och efter operationen och fysisk aktivitet. Men det kommer jag inte att beröra idag då. Idag blir det fokus på kost. Och som ni vet så kommer bariatri från grekiska, det betyder tyngd och det är åtgärder för att uppnå en viktminskning hos patienter med fetma som kan inkludera kost och fysisk aktivitet, läkemedel och kirurgi och beteendeförändring också. Vi använder ju lite olika begrepp, bariatrisk kirurgi, fetmakirurgi och även metabolkirurgi används som begrepp för den här typen av operationer. Och Anna kommer att prata mer om operationstyperna efter i nästa föreläsning. Här ser ni lite demografiska siffror på patienter som opererades i Sverige 2017. 5400 opererades då. Det flesta kvinnor som opereras och genomsnittsåldern var då 41 år och detsamma för BMI och 12% hade diabetes då. Man ser att antalet opererade går ner, sjunker för varje år nu för tiden och behandlingsmöjligheterna vid fetma är väldigt ojämlika i de olika regioner i Sverige tyvärr. Jag tänkte ta en fråga nu som ni får möjligheten att svara på. Nu är jag lite osäker på hur det går till här. Här kommer det upp. Och då vill jag bara säga innan ni frågar så är den första frågan, eller ni får gärna fråga, jag ser ni frågar redan. Det handlar om lågenergidiet, alltså kostersättningsprodukter i veckorna strax för operationen och om det påverkar viktnedgången efter operationen. Vi ser om vi får ett svar här nu då. Det förändras lite här siffrorna. Nu har vi fått ett svar och då
är det så att flertalet, 40% svarar alltså att behandling med låg energi diet strax före operationen, det påverkar viktminskningen efter operationen. Svaret kommer lite längre fram. Nu tar vi nästa fråga. Och den handlar om livsstilsinterventioner före operationen, alltså i lång tid före operationen. Livsstilsinterventioner, det är till exempel kost, fysisk aktivitet, beteendeförändring eller kognitiv beteendeterapi långt före operation och långvarig behandling. Påverkar det? I USA är ju detta ett krav från hälsoförsäkringsbolagen för att man ska kunna få genomföra en operation. Påverkar livsstilsförändringar före operationen effekten på vikt efter operationen? Vi kan avsluta nu då. Och flertalet svarar ja. Då kan vi ta bort den där, ja, tack. Och så går vi till svaret på frågan nummer 2 här. Och då har vi i kunskapsunderlaget då skrivit om detta och gått igenom många studier som har tittat på just detta. Och det som man har sett bortsett ifrån i många av de här studierna, det är ju de fysiologiska effekterna som bariatrisk kirurgi har på bland annat mättnad. Och Anna Lorenius kommer att prata mycket om detta om ett tag då. Så livsstilsintervention har inte bevisats påverka den postoperativa viktminskningen alltså. Nu vill jag prata lite kort om prediktorer för en lägre viktförlust efter operationen, alltså prediktorer innan operationen. Då ser man att hög ålder hos kvinnor, ett högt BMI eller ett högre BMI innan operation och diabetes kan medföra en lägre viktminskning efter bariatrisk kirurgi. Men det är viktigt att komma ihåg att detta är på gruppnivå och att det finns många undantag på individnivå. Den här tabellen visar svaret på den första frågan. Men vi börjar med just det som vi sa nyss, att preoperativ BMI, hur det påverkar då, preoperativt BMI, hur det påverkar den postoperativa viktminskningen. I 37 av 62 studier som man sett att det påverkar inte då. Ursäkta, förlåt. I 37 av 62 studier har man sett en negativ association. Det betyder alltså att om man har ett högt BMI före operation så går man sämre ner i vikt efter operationen. Om vi går på två rader ner, jag ska ta den här pointern. Ska vi se om jag får till det. Nej. Där kom den. Där var den, ska vi se. Jag tittade alltså, jag pratade om de här siffrorna först då. Preoperativt BMI och 37 av studierna visade då en negativ association. Om vi går till preoperativ viktförlust som var en av frågorna, så är det 14 studier som har tittat på detta och då är det så att en positiv association, det vill säga om man går ned mycket i vikt före operationen, vill det påverka den postoperativa viktnedgången. Där har man visat en positiv association, medan 6 har visat inget samband mellan preoperativ viktnedgång och postoperativ viktnedgång. Och därför så vet vi alltså inte detta. Det är oklara resultat. En tredje faktor som jag vill peka på här, det är det med hetsätning. 20 studier har tittat på detta och 13 av dessa har inte hittat någon association med hetsätning, preoperativ och postoperativ viktnedgång. Så där finns det alltså inget samband. Genetiska faktorer har stor betydelse för hur mycket man går ned i vikt efter operationen. Och på Y-axeln här visar då skillnad mellan olika personer i viktnedgång efter operationen. Och om man tittar då på första grads släktingar så ser man att det är bara 10% skillnad i viktminskningen efter operationen mellan första grads släktingar.
Medan personer som inte har någon relation till varandra, varken genetiskt eller på andra sätt, där är det en 25-procentig skillnad cirka mellan olika personer när det gäller den postoperativa viktminskningen. Och personer som lever tillsammans, där ser man också en lika stor skillnad mellan individerna när det gäller den postoperativa viktminskningen. Så ärftlighet har en stor betydelse för hur mycket man går ned i vikt efter operationen. I den här studien så har man visat att preoperativ motivation påverkar inte postoperativ viktnedgång. Återigen, Anna kommer att prata mycket om det postoperativa förloppet och jag vill nu fortsätta att prata om vitamin- och mineralbrister före operationen. Och vi har kommit fram till genom alla de studier vi har gått igenom att brist på vitaminer och mineraler är vanligt hos personer med fetma före operationen. Och vitamin- och mineralbrister bör därför kontrolleras före operationen då. Och här ser ni då andel med brist på olika vitaminer och mineraler. Och ni ser att det är en hög andel med brist, men det är inte så mycket på kostintaget berikning av livsmedel i det landet där studien har utförts och så vidare. Uppsummerat så bör vitaminstatus och mineralstatus kollas eller undersökas före bariatrisk kirurgi. Och de vitaminer och mineraler det finns största evidens för, det är B12, D-vitamin, järn och folat. Och vid låga nivåer så bör man behandla före operationen. Och det kan ju vara svårt att få till på vissa ställen för att det kan vara ganska kort tid från utredning till operation. I Dalarna så fungerar detta jättebra för att patienterna utreds på bariatriska mottagningen på Falu lasarett i god tid före operation, så det är minst 3 månader innan de opereras då. Och det optimala vore väl kanske om det här kunde påbörjas redan i primärvården, att man redan när man skriver remissen kontrollerar vitaminstatus, man startar upp med optimeringsaktiviteter för patienten inför operationen, till exempel detta som har med rökstopp och alkohol, råd och information om alkohol då, och kanske också kost- och motionsvanor, men alltså då inte med syftet att minska, att det ska påverka vikten, utan mer för att patienten ska få ett bättre hälsotillstånd för operationen. Nu kommer min nästa fråga här som handlar om lågenergidiet, det vill säga som kostersättningsprodukter före operationen som ni får svara på då. Är det, varför har man behandling med lågenergidiet före operationen i Sverige på nästan alla enheter eller alla, jag är inte säker. Är det för att visa att man är motiverad eller för att levern ska minska något som underlättar operationsgenomförande, eller är det för att levern ska minska och för att minska risken för postoperativa komplikationer? Okej, vi kan avsluta här då. Bra, då är det 54% som har svarat för att levern ska bli mindre och underlätta operationsgenomförande och 42,2% för att levern ska bli mindre och minska risken för postoperativa komplikationer. Och vi återkommer till svaret här också. Vi kan ta bort den där. Det var en lite klurig fråga. Jag vill bara påminna er, det är ni, men jag vill påminna er om att kostersättning för viktkontroll är ju strikt reglerat i
studier effekten då av lågenergidiet eller very low energy diet på viktminskningen. Kan ni se på den här bilden då. Och detta är då patienter som framgår bariatrisk kirurgi. Och här ser ni att 2 veckors behandling ger en viktminskning på 3,5-5%. 2 veckors behandling ger en viktminskning på 4,5-8,5%. Och här har jag plottat resultaten i dessa studier och flera, de som är med i kunskapsunderlaget, för att titta på har energiinnehållet i dieten betydelse för viktminskningen. Letar jag efter pilen igen här. Ska vi se om jag får till och få fram den. Där var den. Ska vi se. Och då på y-axeln här så visas procentuell viktminskning och på x-axeln då energiinnehållet då. Och jag markerat very low energy diet och low energy diet här då. Om man tittar på detta plottdiagrammet så kan man inte tydligt se att en very low energy diet ger en högre procentuell viktminskning än en low energy diet. Man ser, vår konklusion är då att vi ser samma viktnedgång vid lågenergidiet som vid väldigt lågenergidiet. Och det finns studier som har visat en bättre följsamhet vid lågenergidiet och att man bibehåller mer fettfri massa, kroppsmassa vid lågenergidiet. Och därför så rekommenderar vi detta i kunskapsunderlaget då. Det finns också, vissa av de studierna som var med i plottdiagrammet visade också att innehöll också en näringsberäknad vanlig kost innehållande låg energi, ett lågt energi, en låg energinivå då. Så att det kan också användas, det ger ungefär samma viktminskning då. Det är ju så att nästan 100% av alla bariatriska operationer utförs med titthålsteknik. Och då är det så här att om levern är stor så försvårar det operationen. Och studier från Amerika, Nordamerika har visat att 70-90% av personer med svår fetma har leversteatos eller fettlever. Och det blir svårare att utföra operation rent tekniskt för att med titthålsoperation då, för att man måste lyfta upp levern med ett litet verktyg och är den för stor så ramlar den över verktyget och det skapar svår sikt in i buken för kirurgen då. Och då har man gjort några studier för att titta på hur en lågenergidiet då påverkar viktminskningen och då har man sett att 2 veckors lågenergidiet reducerar levervolymen med 13% och lite flera olika studier har tittat på 4 veckors behandling och då ser man mellan 11-23% minskning av levervolymen då. Så det är en anledning till att man rekommenderar då lågenergidiet före operationen då och det underlättar operationen. Så att svar 2 var rätt där, men här kommer ni också se att svar 3 var rätt också. Så att nämligen så här att när det gäller postoperativa komplikationer då och behandling med låg energidiet som medför viktminskning så är det ju så att det är en relativt låg komplikationsfrekvens. Det betyder att för att få en säkerställd statistiskt signifikant skillnad så behöver det ju vara ganska många individer med i studierna för att kunna värdera resultatet. Och i de studierna som är med här så har man antingen då jämfört patienter som har fått följa en låg energidiet före operationen med patienter som inte har fått den rekommendationen, det har man gjort i vissa studier. I andra studier som man tittat på personer som har gått ned mest och minst i vikt för operationen då. Och då ser ni att om man tittar på studier som, nu kan jag ta pilen igen här, ska vi se om jag får hitta den.
Den brukar dyka upp lite. Där var den. Om man då tittar på studier som har runt 300 eller fler studiedeltagare, så ser man att av 6 studier så är det 5 som visar en signifikant lägre komplikationsfrekvens av behandling med led och som har medfört viktminskning före operationen. Och vilka komplikationer är det som minskar då? Det är framförallt de har studerat tidiga postoperativa komplikationer, det vill säga komplikationer som uppstår då inom 30 dagar efter operationen eller 6 veckor efter operationen. Och det är främst en lägre andel av mindre infektioner som man ser skillnad i då. Att personer som har gått ned i vikt med hjälp av låg energidiet, de har lägre förekomst av mindre allvarliga infektioner efteråt. När man tittar på patienter som har ett väldigt högt BMI, i en av studierna så såg man det hos patienter som hade BMI före start på över 46 eller högre, eller hos patienter som har gått ned nästan 10% i vikt under ledbehandlingen eller mer, då ser man också effekt på svårare komplikationer såsom anastomosläckage och abscesser. Då. Och varför får man en lägre komplikationsrisk eller vid behandling med led- och viktminskning inför bariatrisk kirurgi? Det som diskuteras, det är ju dels detta att underlättar operationstekniska utföranden och levern blir mindre. Det förbättrar nutritionstillståndet och det förbättrar insulinkänsligheten. Man har sett att i andra studier som inte är med i kunskapsunderlaget, så har man sett att vid operationer, om man har en förbättrad blodsockerkontroll under och efter operation, så reduceras risken för postoperativa komplikationer. Nu har jag tagit med bara ett exempel på den broschyren, framsidan på den broschyren som vi delar ut här i Dalarna då. Och det finns ju lokala anpassningar för låg energidiet på olika opererande enheter i Sverige. Broschyrerna innehåller ju såklart information om behandlingstid. Vi kör 4 veckor på alla. Det kan variera mellan 2 och 6 veckor på olika ställen i Sverige, men vi kör 4 veckor på alla. Vi har 800-1000 kilokalorier per dag som rekommendation. Det kan också variera i landet och vi diskuterar med patienterna då antalet portioner per dag och produkter. Våra patienter får använda olika produkter, de får blanda märken, de får använda kostersättning i olika konsistenser som gröt, pasta, bars och så vidare. Vi pratar mycket om vätskeintaget. Vi rekommenderar att de kan dricka buljong, för många kostersättningsprodukter innehåller lite natrium. Vi pratar om bubbelvatten, vatten, kaffe, te med lite grann lättmjölk eller mellanmjölk är helt okej. Okay. Och viss mängd lightdrycker också. Vi pratar om biverkningar, förstoppning är den vanligaste biverkningen. Jag ser att jag har 2 minuter kvar, så jag pratar lite snabbt här nu. Man kan använda linfrön, ett par teskedar om man vill. Dagligen under pulverdieten kan kanske hjälpa, eller man kan köpa ett receptfritt läkemedel mot förstoppning på apoteket. Och vi pratar om sjukdomar och läkemedel som påverkas också. Det är viktigt att patienterna diskuterar förändring av till exempel diabetesläkemedel inför uppstart med ledbehandling. Vi pratar också med patienter som har varanbehandling. Det är väldigt ovanligt, men de behöver kolla sitt pH-värde 2 gånger i veckan under pulverdieten, för det förändras när man äter pulverdiet. Och patienter med till exempel njursvikt eller andra organsvikt måste kontrolleras oftare med blodprover under pulverdieten. Jag vill visa att det finns mycket olika material som handlar om optimering inför kirurgi. Operationssjuksköterskornas förening har gjort samtal om levnadsvanor, sjukgymnasterna. Det är inte specifikt för bariatrisk kirurgi, det är generellt. Men det finns många som jobbar just med detta, att optimera patienter
olika typer av patienter inför kirurgi. Min konklusion är kom ihåg att utreda och behandla vitamin- och mineralbrister före bariatrisk kirurgi. Numera forskar på halvtid och har patienter på halvtid, vilket är väldigt trevligt att kunna ha en fot kvar i kliniken. Nu ska vi se här. Nu ska jag trycka på de här knapparna. Jag kommer att prata om rollförloppet efter en bariatrisk operation. Jag kommer att prata en del om mekanismerna, vilket jag tycker är viktigt att känna till som dietist. Jag kommer att prata om det här med viktnedgång och viktuppgång. Jag kommer att ha 4 korta bilder om resultatet av operationerna på fetmarelaterad sjuklighet. Jag kommer också att ta upp måltidsrelaterade symptom, det vill säga dumpingsyndromet och hypoglykemi. Och jag kommer att gå in lite på när man ska reagera som dietist och kanske återremittera patienten till kirurgkliniken, eller om man redan är på kirurgklinik att man uppmärksammar kirurgen och teamet. Och jag kommer också att komma in på det här med kosttillskottsbehandling, för att jag har varit med att ta fram nordiska guidelines eller rekommendationer för kosttillskottsbehandling i samband med bariatrisk kirurgi. När det gäller operationstyper så har vi nu i Sverige egentligen, ja, jag skulle vilja säga 2 olika typer av operationer. Det är gastric bypass som ju har funnits i över 50 år. Där man gör en liten ficka som bara rymmer en 15-20 ml. Och sedan så kopplar man upp tarmen. Man har den kallas biliopankreatisk slinga. Här kommer matsmältningsvätskorna och blandar sig med maten. Och så kommer maten ner den vägen. Och sen har man några meter tarm kvar för energiupptaget och näringsupptaget. En annan operation som har kommit väldigt mycket på sista åren, den heter slidgastrektomi. Och den är väldigt tilltalande, för här rör man överhuvudtaget inte tarmen, utan här tar man bort en stor del av magsäcken så att man får en sliv kvar. Den är formad som en ärm, så det är därför den kallas för sliv. En tredje operation som utförs till viss del i Sverige, den heter duodenal switch, och den består av en sliv. Plus att man har en väldigt stor tarmomkoppling. Den är avsedd för patienter som har väldigt höga BMI-nivåer. Kanske över 50 eller till och med BMI över 60. Och enligt det svenska kvalitetsregistret SOREG så gjordes det bara 41 sådana här operationer 2018. Normalförloppet, det har redan Inge varit inne på, att man kör en preoperativ LED-behandling. Operationstiden är 1 timme och sjukhusvistelsen varierar mellan 1 till 2 dagar. Och vi har som sagt varit ett nationellt kvalitetsregister där alla opererande enheter registrerar sina patienter, och här följer man både viktutveckling, men naturligtvis också hur det går med fetma-relaterad sjuklighet och komplikationer. När det gäller de långsiktiga resultaten så har jag 5 bilder här som jag ska försöka gå igenom ganska snabbt, eftersom det inte ska handla om resultat utan det ska handla om kostintag. Men vi har lite bilder från den svenska SOS-studien, som är en studie som startade för över 20 år sedan, där
patienter 2000 patienter opererades med tre olika operationsmetoder. Antingen gastric bypass som är den gröna linjen längst ner. Eller bandoperationer som vi nu inte har med längre eftersom de leder till mycket kräkningar och svårigheter med ätintag och samtidigt viktuppgång. Den blå linjen överst, det är en kontrollgrupp som är matchad på 17 olika variabler. Och den här kontrollgruppen har fått någon form av behandling, men det kan ha varit väldigt olika. När man började att inkludera patienter så var det många patienter som stod på early start. Och som sagt, om ni ser viktutvecklingen då på 20 års tid. Det är inte alls så många patienter som har nått 20 år i den gastric bypass opererade gruppen. Så det kanske man kan förbise den siffran. Men 15 år efter operationen och framförallt 10 år efter operationen så ser man att viktminskningen ligger på minus 23% så att säga. Och man ser också att den största viktningen eller viktminskningen sker framförallt under det första året. Och att det sen på gruppnivå är en viktåterhämtning som är väldigt normal. Här blir patienterna ofta väldigt oroliga. Men det här är också någonting som vi informerar nog om preoperativt, att så här ser det ut. Man har tittat i SKS-studien på antalet nyinsjuknande i diabetes. Dels hos kontrollgruppen som är de gröna staplarna 2 år och 10 år efter operationen. Och dels i kirurgigruppen som är de orangea staplarna. Och som ni ser så är det betydligt lägre nyinsjuknande i diabetes. Och vi ser också hur många som har tillfrisknat av diabetes både i kontrollgruppen som är de gröna staplarna och i kirurggruppen som är de orangea staplarna. Och ni ser att på 2 år efter operationen då är det ungefär 75% som har tillfrisknat utav sin diabetessjukdom. Däremot 10 år efter operationen så är siffran inte riktigt lika bra utan där ligger man på drygt 40% tillfrisknande. Så att det finns alltså en risk att återfå diabetessjukdomen men man vinner ändå ganska många år som att vara frisk så att säga. Man har också tittat på cancerincidens i SOS-studien och man har sett att hos män är det ingen skillnad, ingen statistisk skillnad. Men hos kvinnor minskar risken att få cancer med 58% i den opererade gruppen. Och man har också tittat på mortalitet och även den är lägre efter operation jämfört med kontrollgruppen. Vi vet till exempel att det är 43% lägre incidens av hjärtinfarkter. Nu kommer jag till mekanismer och det tycker jag är jättespännande att förstå varför en sån här operation fungerar. Nu har vi ju mest studerat gastric bypass, men sliven då som är helt annorlunda har ändå visat sig att den har en del av de effekterna som gastric bypass har. Kanske inte riktigt lika uttalad men det är ändå förvånansvärt lika när det gäller mekanismen. Många tror ju att det är den här lilla fickan. Nu ska jag försöka använda pilen men det går inte. Min dator vill inte använda. Ja, där är den lilla fickan då som är 15-20 milliliter stor. Många tror ju att det är den lilla fickan som gör att man går ner i vikt. Men så är det inte. Utan det finns ännu fler studier, inte bara dessa 4 studier utan det finns säkert
15-20 studier som visar att fickans storlek, för den kan man mäta, inte har någon betydelse för hur stor viktnedgången blir. Hur är det då med malabsorption? Det är också någonting som många tror att det måste ju vara så att kalorierna inte tas upp. Och gastric bypass har ju alltid förr kallats för en kombination mellan malabsorption och restriktion. Det visat sig att det är ganska felaktigt. Här är en studie som är publicerad i American Journal of Clinical Nutrition för 10 år sedan. Det är en liten studie, det är bara 9 patienter. Men man har tittat på nettoabsorption före och 14 månader efter gastric bypass. Och de har tittat på kaloriabsorptionen. Och preoperativt så absorberade man 93% av kalorierna. Och 14 månader efter operationen så var genomsnittsabsorptionen 86% av kalorierna. Det är klart att det är en viss skillnad, så att man kan inte negligera malabsorptionen helt. När man ser på vad det är av de här 3 näringsämnena, fett, protein och kolhydrater, som vad det är som inte tas upp, så är det framförallt fettintaget som har svårast att tas upp. Däremot kolhydratupptaget, där är det ingen skillnad alls, utan det absorberas väldigt effektivt. Så att nu vill jag ägna en liten stund ändå åt den här fysiologin bakom viktnedgången. Vad är det som gör att man går ner i vikt efter en operation? Den här studien är gjord för ganska många år sedan, och det finns ett flertal liknande studier. Och där har man tittat på, jag kan inte använda pilen, jag vet inte varför, jag lyckas inte. Men ni ser, de 2 olika graferna här, det är 2 mättnadshormoner. Det är GLP-1 och det är PEI. Och de har man mätt efter ett måltidstest. Så man har tittat på upp till 180 minuter efter en standardmåltid hur de här 2 mättnadshormonerna ändrar sig. Och då har man tittat på normalviktiga. Man har tittat på patienter med fetma, icke-opererade. Man har tittat på patienter som är opererade med gastric banding. Och man har tittat på patienter som är opererade med gastric bypass. Och då ser ni att gastric bypassen, det är de här trekanterna, de som ökar, att de skiljer ut sig jämfört med de andra. Man får alltså en skjuts av de här 2 olika mättnadshormonerna efter en måltid. En annan sak som man också vet, och där har också gjort många, många studier, är att smakupplevelserna förändras efter en gastric bypass. Och det är väldigt påtagligt när man pratar med patienterna. Och även om vi säger att det här är någonting som kommer ske, så är det oftast väldigt, väldigt överraskande för patienterna att de kan ändra sina smaker så mycket. Om man blir till exempel känsligare för söt smak, och en del tycker till och med att sött smakar illa, och man vet att man minskar intaget av söta livsmedel, man äter mer av frukt och grönsaker. Och det är mycket konsistenser och så där vidare som man är ute efter. Det ska vara krispigt och det ska vara syrligt och det och så vidare. Man har också gjort en del djurstudier här. Och det är ju spännande när man kan gastric bypass operera råttor till exempel. Och de får dricka olika koncentrationer sött som hänger på buren. Och man kan se hur de efter operationen väljer helt annorlunda. De går på de svagare koncentrationerna. Likadant har man gjort en del måltidstest också med djurstudier där de fortsätter att äta sitt ganska tråkiga pelletsfoder, om de ändå får, de smakar på en högfettmåltid, men de äter
framförallt utav den här pelletsmåltiden som är låg fett. Något annat som man också kan säga, och det kommer jag att prata lite mer om också, det är ju det här med dumpingsyndromet. Det får man väl ändå också säga är en mekanism som gör att patienterna aktar sig efter operationen för att äta allt för energitätt. Och de senaste studierna, där har man tittat med magnetkamera på belöningscentrum i hjärnan. Och så har man visat bilder på smarrig mat. Och då har man jämfört gastric bypass och gastric banding. Och gastric banding, varför man använt den, det är för att där ändrar man ju egentligen ingenting på anatomin, utan där sätter man bara ett band ovanpå magsäcken. Men då har man sett att man går inte lika mycket igång här framme i belöningscentrum när man får titta på bilden, utan det händer inte så mycket. Och det märker man också när man pratar med patienterna, att de kan säga som sagt, ja, numera när jag går och handlar så vet jag inte riktigt vad jag ska stoppa i korgen, utan man har lite svårt för att handla och man är inte riktigt sugen på någonting. Naturligtvis med stora individuella variationer. Någonting som också har visat sig ha effekt eller vara en mekanism, det är att man ändrade entrohepatiska gallflödet. Man vet att gallproduktionen av galla ökar efter operationen. Och att det också har ett positivt inflytande på glukos- och fettmetabolismen. Det ändrar tarmfloran och det ökar halterna av mättnadshormoner. Och man vet också att ju högre halter av gallsyror i blodet, desto större viktnedgång. Men hur äter man då efter en gastric bypass? Jag kan säga också att vi har en nationell studie på gång med många dietister inblandade, där vi kommer jämföra. Det är en randomiserad studie och där vi kommer jämföra gastric bypass med slivgastrektomi när det gäller hur man äter. Men de här bilderna som jag kommer presentera nu kommer framförallt röra gastric bypass då. När jag gjorde min doktorsavhandling så följde jag ett ganska litet antal patienter. Det var bara 45 stycken, men jag tittade ganska noggrant på dem och bland annat gjorde jag både kostenkät och måltidsstudie. Och det här var SOS-enkäten då, samma enkät som användes i SOS-studien. Och då såg vi att efter operationen så minskade naturligtvis energiintaget. Men det ökade också så småningom. Men det låg ändå på genomsnitt. Då var det ju män och kvinnor blandat. Men preoperativt låg det på 3000 kalorier. Eller uppgav de 3000 kalorier. Redan efter 6 veckor så åt de en 1700 kalorier. Efter 1 år. Så var genomsnittsintaget 2100 kalorier. Och efter 2 år så var det 2300 kalorier. Jag hade också en referensgrupp med normalviktiga friska. Den var inte särskilt välvald, för de var yngre och det var fler män. Och de var ganska fysiskt aktiva. Måltid per dag. 5 måltider per dag till upp mot 6 måltider per dag 1 år efter operationen. Och vad som var jätteintressant var det att de ökade antalet måltider tidigare på dagen. Så att det verkar som de sköt sitt energiintag till tidigare på dagen. Och det finns andra som har tittat på antalet måltider, och ja, nu var det inte så många studier, men ändå det ligger på runt 5,5 måltid per dag äter man i genomsnitt efter en sån här operation.
Vi serverade dem också pyttipanna, Findus oxpytt, en stor skål på 750 gram. Och där fick de lägga till sig hur mycket de ville. Och då tittade vi på portionsstorlek, måltidsduration och äthastighet. Och då kunde vi se att i den här relativt feta pyttipannan ändå, den hade 42 energiprocent fett. Så minskade energiintaget ganska rejält både efter 6 veckor och 1 och 2 år ökade de lite. Men ändå, de här unga, hungriga studenterna som fick ett gratis mål, de åt till och med mer än vad våra patienter gjorde preoperativt. Och när det gäller måltidsdurationen så säger vi ofta att en måltid ska ta minst 20 minuter, gärna upp till en halvtimme. Men så var det inte i praktiken, utan en måltid verkade ta ungefär 10-12 minuter. Men eftersom de åt ändå mindre så minskade ändå äthastigheten mätt i gram per minut. Det finns också en del studier som säger att ständigt småätande är associerat med sämre viktsförlust. Och det finns en hel del förförståelse när det gäller de här operationerna om att man ska äta väldigt frekvent. Och det kan hända att man kanske behöver göra det när man är nyopererad och väldigt försiktig och så där vidare. Men de flesta av oss dietister som arbetar med detta är ganska så tydliga med att det inte alls säkert att man behöver hålla på och småäta för all framtid. Hur är det då med evidensläget när det gäller kostråd vid fetma efter bariatrisk kirurgi? Det här är de amerikanska från 2013. Och tyvärr så visar de ju när det gäller grade-systemet då att det är en väldigt, väldigt dålig evidens. Däremot var det en god evidens på dietistkonsultation, vilket man kan tycka är lite konstigt. Nu har ju vi fått pengar. Vi har ju fått del av de här 2,3 miljonerna som DRF har fått. Så att vi kommer att ge oss på ett arbete att försöka ta fram evidensbaserade kostråd efter en sån här operation. Det kan mycket väl var som så att vi landar i NNR med kanske ett lite högre proteininnehåll eller någonting. Men det ska ändå kännas väldigt skönt att få ta fram riktlinjer för de här operationerna. Som Inga har varit inne på så är det ju faktiskt som så att alla går inte ner lika mycket efter en sån här operation, och det berodde då på till exempel gener och så där vidare. Det här är från SOREG-registret, data, en viktkurva. Jag vet inte exakt hur många år detta är efter operationen, men det spelar inte så stor roll, utan vad jag vill visa det är den här normalfördelningskurvan. Så här ser det ut. Och det är väldigt olika, och det märker man nästan med en gång på första återbesöket hur patienterna har det med sin effekt av operationen. Vissa känner redan hunger efter några efter några veckor igen, att de triggas av mat, medan andra har tvärtom jättestarka signaler på mättnad till exempel, och de här mekanismerna som jag pratade om innan. Och de här starka signalerna behöver inte vara fel så länge man mår bra. Så avsaknad av hunger, tidig mättnad, till och med lite mataversion och luktkänslighet behöver absolut inte vara fel, utan det kan vara tecken på att den här operationen ger den effekten som vi är ute efter. Men det är väldigt viktigt att de tar sina multivitamin- och mineraltablett med tanke på risk för brister, till exempel tiaminbrist. Och som jag sa då innan, tecken på att operationen inte ger de önskvärda signalerna, det är hunger och att viktnedgången går långsamt och att de börjar redan hämta igen vikt inom det första året. Men å andra sidan så saknas det också kriterier för vad viktåterhämtning är för någonting.
det är viktigt ändå att man går ner i vikt. Det här är Jan Karlsson som är psykolog och som disputerade inom SOS-studien. Och han kunde visa att ju mer man går ner i vikt, desto bättre blir man i hälsorelaterad livskvalitet. Och det finns också studier som visar att man blir bättre i sin sjuklighet. Här på vänstersida så har man dyslipidemi överst, blodtryck mitten och typ 2 diabetes längst ner. Och där ser man att ju mer man går ner i vikt, desto större chans att man blir av med sin sjuklighet. Så vi kan inte, ibland säger vi till patienten att det inte är så viktigt att man går ner mycket i vikt, men för patientens del så är det ändå det. Vi kan inte säga att det inte är av betydelse. Det här är en studie utav en amerikansk forskare som har tittat på om psykologisk support kan ge effekt på viktsförlust 1 år postoperativt. Det var 80 patienter i varje grupp. Den vanliga fick en standardbehandling med skriftlig kostinformation preoperativt och uppföljning hos dietist och sjuksköterska 6 veckor och 3, 6 och 12 månader postoperativt. Det är ofta så det kan se ut. Och den andra gruppen fick en psykologledd bariatrisk rehabilitering med 3 50 minuters individuella sessioner med psykolog. Och stöd och mentorskap före och efter operationen för att hantera psykologiska frågor som dietkontroll, självkänsla, coping och känslomässigt ätande. Men det var ingen skillnad i viktsförlust mellan de här 2 grupperna. Det finns också en studie från 2017 där man har tittat på olika typer av psykiatrisk sjuklighet. Man har tittat på den första grafen här, det är slidgastrektomi och den andra grafen är gastric bypass. Man har tittat på bipolära, man har tittat på patienter med svår depression, man har tittat på patienter med mild eller moderat depression och man har tittat på de som inte har någon mental sjuklighet alls. Och som ni ser så går det ju nästan att kopiera de här viktnedgångslinjerna efter. Trots att man har olika psykiatrisk sjuklighet eller är frisk. Det är många som har svårt att ta till sig det här. Men det beror då alltså, och det kommer jag komma lite mer till i konklusionen sen, att det är mer fysiologi än psykologi som styr viktnedgången efter en sån här operation. Vi gjorde en studie 2007 på Sahlgrenska då vi 2 år efter operationen tittade på som vi kallade good responders jämfört med poor responders. Och de som hade gått ner mycket i vikt i denna gruppen, de hade tappat 40%. Vi hade en serie patienter och sen så räknade vi ut procentuell viktnedgång. Och rangordnade vi dem och så bjöd vi in ytterligheterna. Så vi bjöd in de som hade gått ner mest i vikt och de som hade gått ner minst i vikt. Och så fick de äta en standardportion chokladgräddglass i detta fallet. 400 kalorier. Och så mätte vi återigen de här 2 hormonerna GLP-1 och PII. Och då såg vi att de som har good responders, de hade signifikant högre nivåer utav de här mättnadshormonerna. Och det gör att man kan inte klandra en patient som inte går ner tillräckligt i vikt, för att det är ofta inte som så att man har inte tillräckligt effekt utav operationen när det gäller mekanismer om man inte går ner tillräckligt bra i vikt. Så konklusionen är att vikten återhämtning motsvarande 8-10% från den preoperativa vikten är normalt efter bariatrisk kirurgi. Större viktåterhämtning medför både psykiskt och fysiskt lidande
det är mycket svårt att prediktera viktförlusten. Och det är mer fysiologi än psykologi som styr viktutvecklingen. Den svenska kirurgen är ofta tveksamma till att reoperera vid viktåterhämtning. Och vi pratar mycket om det här med tilläggsbehandling i form av läkemedel. Att det borde vara en möjlighet, vilket det ju inte är i dagsläget. Eftersom de här läkemedlen inte ingår i högkostnadsskydd. Lite om livsmedelsvalet. Det här är ingen rolig bild, men vi kan säga, vi kan visa på vad den visar. Det är framförallt att det är mycket i början efter operationen som man äter mer av de här födoämnesgrupperna som har låg energidensitet. Man ökar andelen drycker, mjölk och frukt med låg energi i den energidensitet initialt. Men 2 år efter operationen så är det ingen skillnad. Och när det gäller minska gör man ju rejält utav kakor och godis och snacks initialt. Men 2 år efter operationen så är det inte heller någon skillnad på intaget utav de här energitäta livsmedlen. Vi ser ändå att det här är lite olika studier. Det är Anna-Karin Lindros och det är jag. Och det är en norsk studie, Line Kristin Jonsson. Tillsammans med en del äldre studier. Och det är månader efter gastric bypass. Och till och med år efter gastric bypass. Och de har tittat med olika typer. Olika typer utav kostundersökningsmetod. Men som ni ser hamnar man ändå ganska lika här runt -2 energiprocent fett på sikt efter de här operationerna efter gastric bypass. Och alla pratar om hur viktigt det är med ett ökat proteinintag. Och vi ser också att patienterna ökar sitt proteinintag något, men det är ingen jättestor förändring. Jag och många med mig vill hävda att kostintaget normaliseras efter en sån här operation. Det är ingen konstighet att äta efter en operation. Skulle man fortsätta äta jättelite för all framtid så skulle man ju till slut försvinna. Och våra patienter brukar gå ner från BMI 45 till ungefär 30. De ligger ofta på gränsen till fetma efter en sån här operation. Så att energiintaget minskar, lägre fettintag, ökat frukt- och grönsaksintag, lägre kaloritäthet. Men ingen skillnad 2 år efter operationen i rapporterad matvikt. Oförändrad måltidsduration, det tar 10-12 minuter att äta. Och antalet måltider ökar bara marginellt. Och energiintaget skjuts till tidigare på dagen. Många av de här variablerna var också väldigt lika på hur den normalviktiga kontrollgruppen åt. Nu kommer jag lite till det här med symptom. Och det här är inte kanske direkt måltidsrelaterade symptom. Men det här är en studie som visar på skillnaden mellan gastric bypass och slivgastrektomi när det gäller symptom. Och då ser man att efter gastric bypass så har man mer symptom av gasbildning, diarré. När det gäller sliv så lite mer av sådana här övre gastrointestinala symptom som halsbränna, uppstötningar, illamående och kräkningar. Och det är kanske inte så konstigt eftersom operationerna är väldigt olika fysiologiskt. När det gäller dumpingsyndromet då så tror jag att jag hoppar över vad detta är för någonting. För det tror jag att vi som dietister vet vad det innebär. Vi har tittat på hur det ser ut med dumpingsyndrom efter den här operationen. Och det som framkom som var mest problem, det är trötthet, behov av att ligga ner och illamående.
det var det som stack ut. Men patienter har symptom utav dumping redan preoperativt, så att 18% utav patienterna hade svåra dumpingproblem. Ja, eller ja, svåra, men de hade flera symptom i alla fall preoperativt. Och 1 och 2 år efter operationen så ökade det, men det var ingen jättestor ökning. Och mat som undviks för att undvika dumping, det är lika mycket fet mat som sockerrik mat. Medan frukt och grönsaker och kött och fiberrik mat och så där vidare, det var inga problem. Jag har gjort en studie där jag har frågat patienterna om hur de upplever dumpingsyndromet, och i den så framkom det att det är en önskvärd mekanism efter gastric bypass, och patienterna ser det som ett sätt att kontrollera födointaget. De blir mer oroliga om de inte känner av dumping än om de gör det. Och jag tror att det är viktigt att vi som dietister inte pratar om dumpingsyndromet som en komplikation, utan det känns ändå som att det är någonting som ingår i paketet. Och då menar jag den tidiga dumpingen, den som kommer direkt efter måltid. Till exempel så var det någon som sa, om jag inte hade fått den här dumpingen hade jag säkert fortsatt att proppa i med skräpmat. Jag vill att det ska vara någon som säger. Man kan inte säga att det är en positiv upplevelse, men inte heller något negativt. Det är mer som en varningsklocka som följer efter. Och en annan säger, jag vet ju vad jag har varit. Och det kan bli väldigt allvarligt. Med ett blodglukos runt 3-4 millimol per liter så ger det, ja, jag behöver inte räkna upp symptomen, men det kan också ge neurologiska symptom. Och vi har en del patienter som till och med har fått åka ambulans och där man har lagt in på neurologen till exempel för utredning. Vi försöker ta reda på hur många det är utav våra patienter som känner av det här, och vi tror väl i och för sig att det är ganska många, men när det blir mer allvarligt så tror vi att det ligger på, ja, kanske 2% utav de som är opererade för gastric bypass. Jag har tittat lite på vad litteraturen säger om kost vid reaktiv hypoglykemi. Och många tycker då framförallt att man ska exkludera snabba kolhydrater. Man ska maximera kolhydrater per måltid. Öka protein- och fettintaget. Man ska fördela bättre och ja, separera mat och dryck. Och kanske ligga ner efter måltid och så där vidare. Det är lite olika. Vi som arbetar med detta på sjukhusen, vi brukar oftast ta tag i de här patienterna ganska rejält. Och Inge Nilsen, hon har ju sett doktorandarbete på den här patientgruppen. Och vad man gör framförallt är ju då med kostbehandlingen först. Mat- och symptomdagbok, undvika snabba kolhydrater och byta ut till kolhydrater med lågt glykemiskt index. Fördela måltiderna. Det finns också en del läkemedel som man kan addera till behandling. Och vi har också sett att det finns en del samband. De svårare hypoglykemierna har faktiskt samband med obstruktion i tarmen. Så vi gör en hel del diagnostiska laparoskopier på våra patienter. Vad jag vill att man ska göra om man får en sån här patient i primärvården, det är att man ser till att återremittera eller i alla fall ha en kommunikation med den opererande enheten. Det är också som så att illamående kräkningar, det är också symptom på en komplikation efter en gastric bypass, och den kan komma många år efter en operation. Och det är också sånt som inte ska ses som en normal följd av operationen.
Ibland hör vi patienter som säger, min vårdcentralsläkare sa till mig, men det förstår du väl att har du gjort en gastric bypass att det gör ont när du äter. Men det är inte ett vanligt symptom att man får ont när man äter. Nu har jag 2 minuter på mig att gå igenom de här nordiska riktlinjerna för postoperativ nutritionell monitorering och supplementering. Och uppföljning efter obesitaskirurgi som vi har gjort i Norge och Sverige. Och som också Danmark och Finland har antagit. Bakgrunden det är ju det att det är ett reducerat både energi- och näringsintag efter en sån här operation. Och upptaget är ju försämrat, det vet vi. Även om inte kaloriupptaget är så väldigt mycket försämrat, så är upptaget av vitaminer och mineraler försämrat. Och det opereras 5000 patienter årligen och minst 1% av Sveriges befolkning har genomgått bariatrisk kirurgi. Och det är väldigt många frågetecken till vad man ska ha. Men jag skulle vilja hävda, och det är så att evidensen för vad man ska ge för kosttillskott är mycket, mycket högre än evidensen för vad man ska ge för kostråd. Och vi gjorde som så att vi tittade på 6 olika internationella guidelines och jämförde dem när det gällde det här med vitamin- och mineralrekommendation och även rekommendation om vilka kosttillskott man ska ta. Och det innebär att vi har gjort en rekommendation som också är publicerad i läkartidningen. Och det innebär att man efter en sån här operation ska ha B12. Det har de flesta alltid fått tidigare också. Men B12 är ett måste. Kalk och D-vitamin behövs. Ofta 2 tabletter med den högre styrkan D-vitamin. Järn för både kvinnor och män. Och multivitamin och mineral tablett ska man också ha. Och när det gäller vilka blodprover som ska tas, så har vi också gjort en rekommendation för det. Vi har också gjort rekommendationer för uppföljning efter obesitaskirurgi. Och där är det ju som så att patienterna blir ju inte kallade av primärvården, utan det ligger på dem själva att de ska kontakta primärvården och beställa tid där en gång per år och ta sina prover och få sina kosttillskott förskrivna. Och sen ska ju också datan in i det ska registreras i SOREG. Och det kan vi inte lägga på primärvården, utan det är ofta någonting som de opererande enheterna kommer att följa på lång sikt. Jag tror att jag slutar där och nu hade vi en liten frågestund, eller hur? Just det, nu hoppar jag in här igen. Tusen tack för era jätteintressanta presentationer. Väldigt intressant och roligt att ta del av er kunskap. Och jag har ju förstått att Sverige är faktiskt ledande inom området obesitaskirurgi. Faktiskt världsledande. Och du berättade ju för mig, Anna, att de här riktlinjerna som ni nu kommer att ta fram utifrån de här, eller tack vare de här medlen från Socialstyrelsen, att de faktiskt kommer att bli världsunika. Ja, det kommer de bli. Och jag hoppas att vi ska kunna publicera dem i någon vetenskaplig tidskrift också. Så att det är konstigt nog, trots att de här operationerna har gjorts under så lång tid, så finns det inga riktlinjer för vad man kan ge för kostråd. Mm. Nej, väldigt intressant. Och det låter ju på er som att det handlar väldigt mycket om kommunikation och om individanpassning och lyssna på vad patienterna berättar och söka utifrån det, liksom anpassa kosten också. Ja, det stämmer. Mm. Vi har lite frågor här på chatten. Hur långt efter operation har man sett förändrade smakupplevelser?
undrar Ina Granlund. Ja, jag tror faktiskt att studier visar ju, nu hade jag en siffra på det, men alla de här mekanismerna är mest tydliga initialt eller kanske under de första åren. Jag kan tänka mig att det är individuellt, men vad skulle du säga, Inga? 1 till 2 år, då har man tydliga smakförändringar. Jag tror du har rätt. Du är mer insatt i just den smakförändringen än vad jag är, men jag tror du, det stämmer nog. Hur är det med viktåterhämtning mellan gastric bypass eller sleeve? Ser ni någon skillnad där och i så fall vad är det som styr? Fråga från Maria Birgit Bengtsson. Ja, alltså när det gäller viktåterhämtning så har man ju varit väldigt orolig att sleeven inte skulle ge samma effekt och att man kanske skulle kunna hämta igen lättare efter en sleeve. Det ligger en del data på Soregs hemsida, vilken ju är öppen för alla. Och det rekommenderar jag verkligen att man går in och tittar på Soreg. Det är bara att söka på Soreg och deras årsrapporter. Men jag ska be Jan Ottosson som är registerhållare att han lägger upp lite bilder också på det här med viktåterhämtning efter de olika operationerna. För att det är väldigt spännande. Vi har gjort en del reoperationer för patienter som har gått upp i vikt efter ens liv. Och där har man haft möjlighet att omoperera till gastric bypass. Men jag vet att det är ganska, de är lite tveksamma ändå till det. Eftersom en reoperation alltid innebär större komplikationsrisk. Så att det här på Sahlgrenska är väldigt tveksamma till reoperationen. Hur gör ni talarna, Inge? Det reopereras eller konverteras från sleeve till gastric bypass. Jag kan inte säga hur många. Det är inte vanligt, det är ovanligt, men det sker. Och jag skulle tycka att det var intressant att få fram siffror på det. Och det som du sa också, Anna, med viktigt återhämtningen utifrån SOREG-statistiken. Då, för det kan man ta ut där. Så det var jätteintressant. Annan fråga om lite jämförande mellan gastric bypass och sleeve. Stina Bodén undrar, vilken med ökande andel sleeve versus gastric bypass som görs, är min uppfattning att patienterna som gjort en sleeve inte upplever samma grad av dumping. Flertalet inte alls. Vad är er erfarenhet av det? Det är min erfarenhet också, att tidig dumping, att det vanligare förekommande hos gastric bypass-patienterna. Nu träffar jag patienterna tidigt postoperativt mest och sedan så är det mina kollegor i Falun som följer upp dem fortsättningsvis. Men i början efter operationen, de första månaderna, så är mitt intryck att sleeve-gastrektomi-patienter kan ha större problem med reflux. Och lite små kräkningar och mindre problem med tidig dumping. När det gäller sen dumping så vet jag inte erfarenhetsmässigt, men det finns ju studier som har visat att sleeve-gastrektomi-patienter har också sen dumping, fast inte lika frekvent, inte lika vanlig som hos gastric bypass och inte lika allvarliga sena dumpingar. Jag vet inte vad du säger, Anna. Ja, nej, men det är så. De har ju ändå sin nedre magmun, även om man vet att magsäckstömningen är snabbare där ändå än vid den normala anatomin. Men inte samma problem med hypoglykemier eller tidig dumping, även om det kan förekomma. Nu sa jag problem med tidig dumping, men jag menar inte att det är något problem. Finns det också studier som har undersökt skillnaden i samband, alltså samband dumping och grad av viktnedgång, alltså om man har mycket dumping och visar det. Man tycker det att de som har haft mycket dumping skulle gå ner bättre i vikt, men det kanske också är tecken på att man äter lite mer energität mat om man har mycket dumping. Det är ingen som har kunnat visa det. Intressant. Här har vi Karin Haby undrar, vet man hur många av de 100 000 opererade som följs upp i primärvården?
Jag vet att Hobbs har engagerat sig jättemycket i detta. Och många har ju inte riktigt hörsammat det. Att de ska gå en gång per år och ta sina blodvärden och få sina kosttillskott förskrivna. Och varför det är så, det vet jag egentligen inte. Men det är klart att det ska ju göras, allting ska göras. Och i detta pressade samhälle så kanske man inte tar sig tid. Och man kanske tycker att man mår bra och så där vidare. Men det är viktigt för att brister kan uppkomma även lång tid efter en sån här operation. Inte minst tänker jag på bentäthet och D-vitaminnivåer etc. Och du nämnde Hobbs, det ska vi också förklara, kanske alla inte känner till den förkortningen. Och Hobbs är ju faktiskt en av våra samarbetspartners i den här kongressen. Det står för hälsa oberoende av storlek. Ska man säga att det är en patientorganisation? Det kan man väl kalla det. Patientförening. Ja, ja det är en patientorganisation. Ja, det är det. Ja, vi har en fråga här från Elisabeth Drugge på Gotland. Hur mår patienterna psykiskt efter operationen? Ja, där är det som så att ganska många studier visar att man opererar sig, man blir bättre fysiskt, man så att säga, man blir friskare. Men psykologiskt kan vi absolut inte hävda att man blir bättre, så att säga. Det finns inte många studier som har kunnat visa det. Vill du komplettera, Inge? Jag tänkte, som jag har uppfattat, du är mer påläst, Anna, än vad jag är när det gäller detta. Men det som jag har uppfattat det är och läst är att psykologiska faktorer som, nu pratar jag inte om psykologisk sjuklighet, utan psykologiska faktorer som är relaterat till fetman, som att liksom umgås socialt eller liknande saker, att det kan bli bättre, men psykologiska sjukdomar som inte relaterat till direkt fetman kanske inte blir bättre, eller det som inte relaterat till fetman kanske inte blir bättre. Nej. Om det var någon som undrade det, man kan också sidan om nu, så var det en önskemål från publiken att få upp bilden på Annas take home messages igen. Så det är därför vi har lagt upp det. Ja. Och det kan jag också berätta att i skandinaviska registret och SOREG, där finns det också väldigt mycket data och olika tabeller på just det här med psykologisk hälsa efter operationen då, vad som händer. Vad bra. Jag tror att vi i princip har gått igenom alla frågorna. Kanske inte alla fick just sin fråga uppläst, men utifrån liksom ämnesområdena så tror jag att det mesta är i genomgånget här. Och en fråga till bara. En del patienter återgår till ursprunglig vikt, vilket är mycket psykologiskt belastande. Hur tycker ni man ska behandla dessa? Blir de hjälpta av vidare kostbehandling eller behövs enbart psykologiskt stöd? Ja, det är bland det svåraste som man kan ha, tycker jag. För att de här patienterna, de klandrar ju ofta sig själva. Och de har gjort allt, de har till och med opererat sig. Och ändå har de inte gått ner i vikt, eller så har de gått ner initialt, vilket de flesta gör, och sen hämtat igen. Alltså det är jättesvårt. Det är så svårt, så svårt. Jag undrar om vi kan få ner dem. Ofta så väger de ju ganska rejält. Jag undrar om vi lyckas få ner dem med konventionella metoder. Jag hoppas så på att vi ska kunna få läkemedel som ingår i kostnadsskyddet så småningom. Det kan det också bero på deras egna liksom, förväntningar om att man ska bli normalviktig. Och att man känner sig som ett misslyckande, och blir man inte normalviktig så är det ingen idé. Liksom. Kan det vara sådana tankar också? Att vi har förklarat preoperativt att normalvikt är ytterst sällan att man når. Sen kan det ju vara vissa patienter ändå som tror att de ska kunna nå normalvikt. Och det finns ju också de som gör, så att säga. Men det är klart att förväntningar måste man diskutera med dem. Både preoperativt
och även vid återbesöken postoperativt. Men vi visar i viktkurvor hur det ser ut normalt, och vi visar den här normalfördelningskurvan och så både pre- och postoperativt. Jag tror att vi kommer att se mer av er, och det vi ser fram emot de här nya broschyrerna som ni kommer att ta fram också. Jättefint att få höra era, ja, allt bra saker ni gör helt enkelt. En stor applåd till Anna och Inger. Och istället för blommor så har vi valt att ge ett bidrag till Stadsmissionen. Vad bra. Tack så jättemycket, och tack för att vi fick vara med.